Någon som betyder mycket för mig är Thomas. En värdefull kollega som jag jobbar med sedan ett par år. Han har en unik förmåga att se möjligheter och vägar framåt. Han skapar relationer och finner metoder för alla de utmaningar som vi ställs inför. Båda mina föräldrar har jobbat som lastbilschaufförer. Jag fick tidigt ett intresse för branschen och valde också fordons- och transportprogrammet på gymnasiet. Efter gymnasiet började jag arbeta som lastbilschaufför. Men jag kände ganska snabbt att jag ville vidare och utvecklas. Efter några år började jag studera till yrkeslärare samtidigt som jag jobbade. Under min praktik kom jag i kontakt med skolan som jag sedan fick jobb på efter examen. På den skolan är jag fortfarande kvar. Det bästa med att vara yrkeslärare är att få möjligheten att se människor växa och utvecklas. Mina elever kommer att få hela Sverige att rulla, och det är jag stolt över.